Men ni måste ni börja fria er från bilden vad jag gör, utan lita på mig. Ni kan bli inspirerade. Men och när det tar stopp i huvudet, du vet inte vad jag ska göra, du känner dig fångad, fängslad. Låt armarna bestämma. Låt dem ta dig någonstans. Fortsätt där. Ännu igen. Låt höger arms lillfinger leda dig. Måla med lillfingret upp och ner, sida sida. Skriv någonting. Våga röra åt sidorna också, så inte bara rör dig rakt och fram. Var har vi flygvärdena? Karate Kid. Det är inte klart. Skjuter tillbaks. Håller vi. Hitta balans. Hitta mittpunkt. Ta oss ut från vår mittpunkt. Kom tillbaks. Sätt den foten bak. Fri dig som att du kastade någonting i slow motion bakåt. Kasta fram igen. Jag vill ha rotationen i hela kroppen. Stretch igenom armen. Fint. Böj dig ner. Lyft upp. Fint. Andas ut. Släpp ner. Kom upp igen. Och lyft andra benet. Var beredd. Smält ner med skulderbladen. Bröstet upp hela tiden. Långsamt. Gör det bara fungerat. Bröstet hela tiden starkt. Som att du sprang i luften. Låtsas att du ska kasta dig uppåt som en höjdhoppsvimma här. Sträck upp. Som att du får en naturlig rörelse att ta sats. Att från ett ditt tryck kunna lyfta. Andas ut. Tryck ner. Styrk inifrån knäna. Andas ut. Håll emot. Håll emot. Då måste vi kanske ta fram händerna. Håll emot. Synka, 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 synka. Bra. Lyfter upp benen rakt upp. Fortsätter med dem upp mot taket. Hjälp till också med händerna så att du kan putta dig snett uppåt. Håll emot. Håll emot. Håll emot. Härifrån fortsätt ner i fällning. Benen rakt ner. Håll svanken tight. Håll naven tight. Axlarna sänkta. Lång nacke. Dra dem upp raka eller böjda. Och böj knäna. Ta fart. Lyfter upp en gång till. Då håller vi det här lätt. Strålar ut allt som inte tjänar. Strålar ut allt som inte tjänar. Men du vet att för att kunna stråla så måste man ha avstamp någonstans ifrån. Från nu så är det från mitten av kroppen. För vad vi än gör, det är inte bara kroppen. Uthållig. Håll emot. Nu får ni lägga ner och låta händerna komma över huvudet. Andas in. Andas ut, ta fart med skuldrarna, sug i naveln. Dra dig upp till sittande. Andas in, fäll fram, andas ut.